Och sen tog det där slut. Och efter att det tagit slut så tyckte jag att jag såg henne precis överallt. Till och med här ikväll faktiskt. Och eftersom vi aldrig blev ihop igen så undrar jag om det kanske finns någon här ikväll som skulle kunna tänka sig att vikariera för henne. Finns det? I så fall så, jag vill ha dig baby.